Hallå eller god jul i stugan som vi sa på 90-talet. Marcus Biro här som tittar in. För att snacka lite och även Mourinho och kvällens match i Europa League där Roma tar emot för några år sedan tidigare överraskningslaget Sheriff där. Roma behöver vinna och ha lite så kallat flyt med andra resultat för att de ska vinna gruppen och slippa en massa hemskheter på vägen mot ännu en triumf. Jag tänkte att vi måste snacka lite. Mourinho har en skön historia om Theodor Olsson, assisterande tränare i Malmö FF som precis var på Olympico och såg Roma Fiorentina nyligen. Och likt alla som går på Olympicos i Roma var han ju frälst över inramning och publiktryck och den fantastiska stämningen som omger. Men så skrev han också i versaler och svordomar hur dåligt Roma spelade. Och det kan man ju tycka, det kan man ju tycka och tänka en massa om. Mourinho som är liksom en vandrande cirkus helt på egen hand. Det är alltså Mourinho i egen hög person som gör att Olympico numera är fullsatt på alla matcher. Om det så är... Ja, men stor match mot Inter eller Juventus eller det är liksom, du vet, Sassuolo och Salernitana som kommer på besök och det inte var fullt tidigare, det är fullt nu. Och det är ju inte, om vi ska vara ärliga, och det ska vi ju, för att Roma spelar en sån fantastisk fotboll, utan det är för att Mourinho i sig är en superstjärna. Men hur länge räcker den statusen och den auran som Mourinho har? Därför att om man ska följa ett lag som Roma, älska ett lag som Roma, det gör man ju oavsett allt ändå. Ni vet ju hur det är med kärleken till fotbollslag och sådär. Men det är okej att spela skittråkigt och dåligt om man tar poäng och vinner. Gör man inte det, ja, då kommer ju på något sätt det hela börja skaka i sina grundvalar. Nu är det dock den berömda Europaspelet, det berömda Europaspelet, och där är han stark och där är Roma starka. Det blir såklart, förhoppningsvis tror jag, seger för Roma mot Sheriff. Jag tror Lukaku gör mål, för han gör mål hela tiden. Där har ni den. God jul sen när den väl kommer. Tack ska ni ha.